200. Höger 5 minus 200. Vänster 4 plus över litet krön 80. Höger 4 extra lång 60. Vänster 4 120. Höger 3 halvlång över gupp 100. Vänster 3 halvlång 150. Höger 5 till litet krön 100. Höger 4 plus 60. Vänster 4 80. Höger 4 plus 60. Vänster 5 minus 100. Höger 5 plus 80. Vänster 5 plus 150. Vänster 4 minus till höger 5 minus 150. Vänster 5 halvlång 80. Vänster 4 räcker ytter 50. Höger 4 halvlång nyper minus till vänster 6 250. Vänster 2 plus pass upp trångt 50. Höger 4 plus lång 300. Vänster 3 minus halvlång 150. Höger 4 förbi vägskäl nyper 250. Vänster 5 plus 100. Höger 4 plus halvlång nyper något 60. Höger 5 minus till vänster 4 plus halvlång 100. Höger 4 plus sten inne till höger 5 60. Vänster 5 minus halvlång 100. Vänster 5 minus 60. Vänster 4 minus till höger 5 minus nyper något. Alltså vänster 4 minus till höger 5 minus nyper något. Till vänster 5 minus halvlång 150. Vänster 5 pass upp 100. Vänster 5 minus håll höger förbi vägskäl. Pass upp till vänster 1 i vägskäl. Dike ytter. Till höger 4 plus halvlång. Nyper minus 100. Litet krön 60. Vänster 5 plus 100. Höger 5 minus halvlång till vänster 5 mål 100. Höger 4 minus 100.